välkommen till vår julkalender här på Inet. Det är dan för dan för dan för dan för doppardan. Mycket möjligt. Något sånt är det. Det är den 20 december och det är dags för en helt ny lucka. Det funkar ju precis som ni är vana vid det här laget. Ni har ju en länk här nere i beskrivningen, inet.se/julkalender, där ni går in och tävlar då om de här priserna som vi har i vår julkalender. Sen kommer vi även ha en massa bra erbjudanden och på torsdag är det ju faktiskt dags för uppesittarkväll på Dubbelklick. Det kommer bli riktigt, riktigt skoj. Och vad kommer vi ha där, Annika? Ja, men en hel del tävlingar, drops och lite annat smått och gott. Smått och gott. Det är ju det vi älskar. Också god stämning. Ja. Men det är dags för dagens lucka. Och här har vi ett ganska stort paket faktiskt. En till. Ett till. Ett till. Ett till stort paket. Så många. Och ni vet hur det funkar här också. Ja. Jag kommer rimma för er. Annika har ingen aning om vad det är i det här paketet. Hon ska gissa. Det ska ni också göra. Så pausa videon när jag läser rimmet och så skriv en kommentar här nere. Och skriv vad ni tror att det är i paketet baserat på det här rimmet. Mm. För om ni säger rätt, då får ni ett pluspoäng. Ja. Och det är inte värt någonting. Nej. Nej. Men nu kör vi. Ja. Och just det, det här är det enda rimmet som jag har skrivit som är en limerick. Coolt, spännande. Sånt kan inte jag skriva. Det är inte en bra limerick, men det är en limerick. Per definition liksom. Nu kör vi. Mm. Det var en gamer som skulle på resa, men som där som kan sättas på Vesa. Med denna 27a i hand, turneringen hem vann. Efter snabbare skärm får du leta. Mm. Vad kan ja, alltså det låter ju som en skärm. Ja. Och också hen, woke, we love it. och sätta på Vesa 27, en 27-tums skärm. Måste vara. Jag tror det är väldigt svårt att gissa vilken. Vilka? Men om du, har du någon ledtråd liksom? Baksidan av lådan. Stop breaking the illusion, Annika. I'm sorry. Okej, strunt samma. Vi tar och öppnar den. Ja. Så det är en riktigt schysst gamingskärm från Samsung, nämligen deras Odyssey G4. Full HD-upplösning, en millisekunds responstid, G-Sync-kompatibel, även HDR10 med 400 nits, 240 hertz ligger den här skärmen på, så den kommer vara kanon för e-sportstitlar och ja, men typ alla spel egentligen. Nice. Riktigt schysst skärm som du kan tävla om på länken här nere i... Riktigt schysst skärm som du kan tävla om på länken här nere i beskrivningen. Och missa inte dagens erbjudanden heller som du hittar där. Och missa heller inte dubbelklick på torsdag. Det är snart dags för uppesittarkväll. Uppesittarkväll. Ja, det ses vi i nästa video. Vi syns då. God jul. Ha det gott. God jul.